November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Real nice to hear you. You are 5x7 here at the Popover. På getstationmaster.com så hittar du allting du behöver veta för att komma igång med Station Master Pro. Och Station Master Pro, det är ett professionellt radioprogram och här finns det möjligheten att prova under 7 dagar och se vad du tycker om det. Och annars kan du avbryta själva abonnemanget utan någon som helst kostnad. Och ja, det är en liten kostnad att abonnera på det programmet, men det också innebär att Stuart, GFMSTU, helt enkelt lovar att fortsätta att utveckla programmet och att din logg och de servrar som programmet finns på verkligen håller den nivån som man vill som radioamatör 2026. Så det är verkligen bra tycker jag. Och det här är då ett modernt loggningsprogram som fungerar på alla plattformar, det vill säga både PC, Mac och Linux. Du kan använda det på en Android-telefon, Android-platta, iPhone, iPad. Och du har helt enkelt din logg uppladdad i molnet och kan då variera mellan de här olika plattformarna. Det är riktigt, riktigt proffsigt tycker jag. Och absolut en förväntan tycker jag att man ska ha på ett loggningsprogram 2026. Och här också framförallt en av de stora anledningarna till varför jag vill prova Station Master Pro. Station Master Pro ger möjligheten att kunna ansluta 5 stycken olika radioapparater, 2 rotorer. Är riktigt, riktigt bra för dig som är lite avancerad användare. Givetvis är automatisk uppladdning, instant logging för QZ.com, EQCell och Clublog. Riktigt bra. Här finns det också möjlighet att kunna ansluta olika SDR-mottagare och SDR-radiostationer till det här fina programmet och se hela PAN-adaptern. Och det fungerar riktigt bra med SDR Play och Stuart utvecklar detta kontinuerligt genom att lägga till olika radioapparater och olika SDR-mottagare. Och ja, givetvis kan man använda det här loggningsprogrammet om du aktiverar POTA och SOTA och så vidare. Och det här programmet stödjer riktigt många bra funktioner som WSGX givetvis. Många kör ju FT8 idag. Funkar felfritt, inga konstigheter. Log4All-Man är ett populärt loggningsprogram som man kan då använda också för att logga i både Station Master Pro och i Log4All-Man samtidigt. Riktigt, riktigt bra. Hemradio Deluxe-stöd, N1MM för dig som använder program för contest. LOTW, riktigt bra. Hemlig och omnerig med mera. Så riktigt bra integrerade funktioner för att kunna skapa valmöjligheter för oss radioamatörer som kanske vill använda flera program och också kunna använda dem givetvis samtidigt. Och Stuart har skrivit här It is fun och det måste jag hålla med om för det är nog den största anledningen faktiskt förutom många bra stationer det är att det är väldigt intressant och kul att använda. Och Get Started Free for 7 days kostar ingenting, cancel anytime och jag provade detta för 1 år sedan eller 2 och jag cancelade och inga som helst problem. Så jag vet att det fungerar. Men efter 7 dagar då så dras det då 3,33 pund eller då man vill betala 36,50 årligen då sparar man då 9,5%. Och det kan man då välja hur man att det ska dras. Inga konstigheter. Tycker jag har fungerat riktigt, riktigt bra. Så att ja, är du intresserad så ta gärna och prova här under 7 dagar. Nu har jag öppnat upp sidan för Station Master Cloud. Ja, här inne finns det massa spännande saker och händer saker och ting hela tiden. På högersidan kan du se här att Adam G1ZHD, en mycket aktiv operatör på WWA här, precis har kört ett QSO här på 7,170 MHz. Alltså på 40-metersbandet SSB och det är fallet med en italiensk station. Och här med ser man signalrapporten. Alltså det är verkligen spännande. Man är helt enkelt med tillsammans med andra när de kör radio. Så man till exempel kan byta band och lyssna och se vad som händer. Ja, här kommer VE2 EBM in här och precis hade QSO på 15 meter med en spansk station. Riktigt, riktigt trevligt att hela tiden se vad som händer. Uppe i högra hörnet kan man också se här att Callum, Mike 0XXT, vår kära Lord Callum DX Commander här har kört 219 QSO idag. Och mest på röst, eller han har leder tävlingen idag. För det finns helt enkelt lite tävling kan man säga. Man kan se vilka som varit mest aktiva.
Och G1 ZHD han har kört mest 3.4 då. Och G3 EFG har kört mest data. Trevligt tycker jag. Här kan man också välja att titta till exempel vilka som ropar CQ just nu. Och här kan man också se då vilka frekvenser de är på och mod och så vidare. Om jag går upp till min ikon här uppe, en bild på mig här. Och så kan jag helt enkelt ta och välja att lägga in lite bilder på mitt schack om jag vill. Berätta lite om stationen. Och här finns det då en publik profil och här kan man då länka. Man kan göra lite reviews och så vidare utav sina stationer och allt annat här. Så ett riktigt trevligt sätt att integrera socialt tycker jag. Man kan också använda lite mod här om man nu vill använda ljus här istället. Så finns det de här möjligheterna. Och här finns det då konto, information och så vidare. Men tittar man på vänstersidan här så finns det ett kugghjul. Och här finns det då massa riktigt bra funktioner man kan ställa in. Och det är faktiskt här i som du ställer in alltihopa. För det här är själva hjärtat. Du kan göra vissa inställningar också i ditt loggningsprogram. Men här sker väldigt mycket utav inställningarna också. Det vill säga anslutning till QZ, till Clublog och QSL Master. Är ett QSL-program som Stuart använder också. Riktigt spännande. Och kan man också göra flera stycken olika mer inställningar här. Man kan lägga till vänner om man nu vill följa. Det blir lite Facebook över hela. Man kan skriva meddelanden direkt till olika användare. Och här finns det något som heter 3D-logger som faktiskt är helt nytt. Och det här tycker jag är riktigt spännande. Här kan man se att jag är på 3656 kHz här. Och då är det så här att jag tar och skriver in. Jag kan ta och skriva in mig själv här. Och då letar den efter mig. Så står det searching for SN6 YEC. Och den här är AI-genererad den här informationen kan man säga. Den här tar informationen antagligen då från qz.com och hanterar den på ett väldigt spännande sätt tycker jag. För den berättar om motstationen. Och jag har ju då skrivit här att vad jag gillar för någonting. Och det syns här helt enkelt i skärmen här rullandes. Riktigt trevligt. Jag ser en bild på mitt schack och var jag bor någonstans här. Och hade det varit då en motstation så jag kunde se hur långt det är till hans lokator och så vidare. Och i vänstersidan så ser jag ju all då den här spännande informationen som man behöver för att logga. Och den tar ju då informationen från qz.com. Och loggar jag här nu så går det automatiskt upp till molnet som du kan då använda den här loggen då på de här övriga plattformarna. Klickar jag på Activity så kan jag då helt enkelt lägga till mina POTA, SOTA och WWF-referenser. Och riktigt bra. Biografi. Jag tar den då som sagt var lite AI här och tar informationen från qz.com. Så man snabbt får information om motstationen och här ser man också foton som jag då laddat upp till qz.com. Så riktigt trevlig miljö tycker jag och här ser man ju också på jorden här var man befinner sig och vad man kör helt enkelt. Vi ska se här, vi kan ju ta och skriva in en motstation här. W1 och W står det som förslag här. Och det är Headquarter Operations Club. Och då får man ju direkt fram på kartan här var det finns någonstans. Och den här har faktiskt, här står det New Contact, men den här har faktiskt kört innan, men den har varit sträck någonting tror jag varje gång. Ja, riktigt spännande att kunna använda ett webbinterface så här och logga och samtidigt kunna använda andra loggningsprogram på andra plattformar också. Riktigt bra. I Station Master Pro kan jag faktiskt livestreama ut på Station Masters sida här, stationmastercloud.com. Och det är ju riktigt trevligt och jag har gjort det en gång. Jag har streamat både på YouTube och samtidigt här på Stations Master hemsida. Och det var flera som tittade. Riktigt trevligt. Och här kan jag då ansluta och man kan se vad som händer. Och det här är faktiskt väldigt trevligt för jag kan nämligen ge en hel del spännande information på min QRZ-sida. Och det här är ju det som är lite spännande tycker jag.
Här kan man nu se på min QZ-sida att jag har lagt in en HTML-kod som finns att använda på Station Masters hemsida. Och här kan man då se hela loggen. Man kan också se vilken frekvens jag är på med min radio just nu. Det blir ju väldigt spännande att helt enkelt kunna integrera så här. Och när jag livestreamar så kommer det upp en text här, livestream, en på varje sida här. Så att om motstationerna till exempel har kört det, de tittar upp det på qz.com och då kan de se livestreamen här. Och man kan till med ladda upp QSO här. Som här om fredagen så var jag med på våran kära fredagsring här i Sverige. Och här finns då det QSO då med Anders uppladdat. Så att här kan man då lyssna i efterhand och det är ju ett väldigt trevligt sätt också. Det är väldigt modernt, trevligt sätt att använda. Så det här tycker jag är mycket spännande och roligt. Klickar man på referenser near me, då kan man se olika pota och från faunaområden. Riktigt, riktigt trevligt. Så här kommer man inte undan utan bra information som man får ut och aktivera. Det finns ett DXCC-board helt enkelt för att följa upp lite DXCC. Här finns det också olika diplom som Station Master själva har. Här laddar man upp och både importera och exportera loggar. Och här finns också de här HTML-embeds och en bra instruktionsfilm här från Stuart också. Så det är bara att kopiera och klistra in här beroende på vad man vill ha för någonting helt enkelt. Ja, som sagt var en riktigt spännande sida det här stationmastercloud.com. När det gäller att få information om hur man kopplar upp allting så finns det en liten informationsknapp på Station Master-sidan och här får man då lite hjälp. Det finns lite tips, lite tricks. Det är inga tunga manualer men vägleder så att du kommer igång med din radio och FT8 setup och så vidare. Så att det tycker jag är till en riktigt bra hjälp. Men skulle man behöva lite mer hjälp så finns det en riktigt bra Discord-sida. Och på Discord finns det då Station Master Pro. Och här är det väldigt aktivt och han lyssnar verkligen, han svarar verkligen Stuart. Och jag ser att jag har fått ett meddelande från han också här så att hade jag bett han att göra någon förändring så det ska fungera för Flex Radio lite annorlunda och det svarade han på direkten och dagen efter så hade han laddat upp en ny uppdatering så att det fungerar perfekt som jag vill ha det och det är ju väldigt, väldigt generöst så för de här pengarna som man betalar så får man ju verkligen hjälp tycker jag och här finns det väldigt många trevliga människor som hjälper till och inte minst Stuart själv förstås. Station Master Pro är uppbyggt i olika moduler som du fritt kan välja mellan och fritt flytta runt. Vilket gör det verkligen anpassningsbart och man kan spara det här i olika profiler så att du kan skifta det här enligt dina olika inställningar och var vid olika tillfällen. Och här har jag tagit fram en hel del spännande funktioner som jag tänkte vi skulle titta lite närmare på. Som kan göra det riktigt intressant när man kör radio. Längst upp i vänstra hörnet så har jag lagt till att man kan se tiden både i UTC och den lokala tiden här hemma i Sverige. Här har vi själva loggningsfönstret. Det kan man välja lite grann hur det ser ut. Men låt mig skriva in här. Jag skriver in min egen signal här. Och då jämför den också med min logg. Och nu har inte jag kört med själv här. Men automatiskt så zoomar den in på den här kartan. Jag har satt in att jag ska gå till den här kartan och ta fram helt enkelt var min motstation bor någonstans. Vilket gör det väldigt interaktivt. Och om jag går till, ska vi se här, QZ Och då tar den automatiskt fram min QZ-sida också. När jag har skrivit in signalen. Jag kan välja att göra det på lite olika sätt. Men det tycker jag är riktigt, riktigt läckert. Så det blir väldigt integrerat kan man säga. Jag kan också välja att lägga till olika minnen om man då har. Om man vill spela upp CQ eller någonting då. Sierra Mike 6 Yankee och Charlie 5x9 eller något sånt där. Så att man har det lätt åtkomligt. Här har jag lagt in själva bandmappen så jag kan se spottarna och var jag är någonstans på bandet. Här ser jag min frekvens jag är på just nu.
Om jag är på USB eller LSB och så vidare här. Och här kan jag då också klicka mig och byta band. Här kan jag också då logga manuellt. Här finns det numera också många spännande funktioner som är lite grann sån där hemklock-inspirerat. Och här har vi Solar Indexes, att vi har SFI på 120, K-index på 3. För några timmar sedan var det på 5, det var riktigt bedrövligt. Här ser vi Solspots number här också. SSN, man kan lägga till VOACAP-funktioner. Och här kan man också då flytta runt beroende på hur jag vill ha det hela. Och lägga till ytterligare fler funktioner. Och högerklickar jag någonstans här så kan jag då välja alla de här spännande funktionerna. Helt enkelt enligt tycke och smak. På högersidan här har jag en Audio Visualizer. Tycker jag är trevligt. Och det gör att jag vet om att det fungerar när jag spelar in min motstation. För den här QSO-rekorden kan jag helt enkelt spela in då själva QSOt under tiden. Jag kan välja när den stoppar och startar. Och har den på auto så när jag loggar så laddar automatiskt upp den här ljudfilen tillsammans med informationen till qz.com. Det är ju riktigt häftigt. Här har vi också en kartbild. Finns det Work Map. Och här kan jag lägga till också att man kan ha Search Map. Och finns ju då fler möjligheter. Och jag tror man kan ha alla funktioner på alla sidor. Jag är inte 100 men tror det. Men något som är riktigt kul här är att det finns en videofeed. Ska jag flytta upp den här? Jag kan helt enkelt använda den här för när jag streamar. Så jag kan koppla in den här videofeeden till min kamera här så att du ser den här. Och det är väldigt enkelt och gör det väldigt trevligt till exempel om man gör en livestream. Så att jag tycker det här är ett spännande nytänk. Jag får ju allting jag vill ha. Jag vill gärna hela tiden kunna se vad det är för K-index och sådana saker. Gärna använda VOACAP-funktioner och så vidare. Och det med att spela in QSO tycker jag är riktigt läckert. Och minnesfunktionerna. Vad jag är på kartan. Jag tycker det här är riktigt, riktigt trevligt faktiskt. Sen har jag kommit med en ny funktion här. Ska jag se om jag kan få fram den här. Hamnar lite långt ner här. QSO-stats. I den här loggen finns det 18 000 kontakter. 12 218 olika anropssignaler. 254 DXCC har jag kört här. Så att det är lite trevligt att få med lite information när man har framme programmet helt enkelt. I menyn där vi ser QZ och Map som vi såg alldeles nyss så finns det en rad olika funktioner och man kan hela tiden lägga till och ta bort och även lägga till hemsidor. Ja, vi tar och tittar på Scope och här kan du helt enkelt få fram då min SDR Play om jag har en sådan. Jag såg att han låg till funktioner för att lägga till precis som det ser ut på Jesus-stationer. Det fungerar inte just nu med Smart SDR på Mac med det här skåpet. Men jag har provat med min Windows-dator. Smart SDR på Windows och det är lite annorlunda uppbyggt. Och då kan jag se här som är Spektrum kan man säga. Och jag vet att Stuart han jobbar på att lösa detta också så det ska fungera ihop med min Mac här. Så det blir trevligt att se detta när han har jobbat på. Loggen som sagt var. Här ser jag också Cloud och det är det Station Master Cloud och allting vi var inne i nyss. Rusty är ett riktigt bra program. Det kan jag helt enkelt bygga upp olika filter. Det är alltså ett kluster. Jag kan välja om jag vill bara ha POTA och så vidare. Bunker, SOTA, IOTA, ja, allting här. Band och så vidare. Ett väldigt bra interaktivt spottningsprogram helt enkelt. Kluster. Sen har jag Screen och jag tror att det är för att man kan få fram sin radio här. Jag är inte riktigt säker faktiskt, men det finns ju alltid mer att lära sig. Här har jag lagt till en egen webblänk och jag har lagt till min YouTube-sida bara för att visa här. Så man kan ställa in då en webblänk. Finns det givetvis möjlighet att lägga till POTA här. Och här har vi HC, The Holy Cluster. Som idag har blivit väldigt populärt och är väldigt spännande att använda. Vilket gör att ett enkelt sätt att söka och se vad som händer på banden och så vidare. Jag kan se spottarna här. Och
få fram väldigt bra information. Jag har också RBN-fönster, Reverse Beacon Network, perfekt för dig som vill köra CV, se vilken takt någon kör i. Om du är intresserad av det här, jag försöker öva lite grann, försöka hitta någon som ligger på min VPN. Ja, de är alldeles för snabba för mig. Men det kanske finns någon som kan hålla sig nere på 10 eller någonting, så kan jag vara med också. Ja, vad har vi mer? Vi har också MUF, ett väldigt bra program, alltså HF Propagations Map. Och är då valbart då i Station Master Pro här. Ja, då får du gå in och bekanta dig mer med. Sen finns också möjlighet att lägga till Hamclock. Nu har jag bara lagt till Hamclock som en webbsida här. Jag har den på min Raspberry Pi. Det är också väldigt trevligt att ha framme när man kör radio. Och den här anpassar ju sig när jag flyttar storlekarna på fönster och så vidare, så anpassar den sig fram och tillbaka så här. Åtminstone nu ändra på hela sidan i alla fall. Ja, kan inte göra när jag spelar in här nu, men så anpassar sig den här. Riktigt trevligt. Kluster finns här också. Det är något som jag använder väldigt mycket i mitt vanliga loggningsprogram. Jag ser vilka som är aktiva här, så jag kan klicka runt, och nu när det är många DX-expeditioner ute så vill jag givetvis gärna hela tiden ha full koll här. Väldigt användningsbart kluster. Och här kan jag då ta och ändra givetvis. Jag får phone och så vidare då. Ja. Jag vill bara ha de sista 30 minuterna till exempel. Bra. Ska vi se här. Ja, det finns ett plustecken här, och här kan man då lägga till ytterligare saker. Och man kan också då ta bort helt enkelt och ändra ordning. Jag tycker att det här ger ett väldigt interaktivt och bra sätt. Jag slipper att dra ner hela loggningsprogrammet för att ta upp ett annat program, en annan hemsida. Jag kan väldigt enkelt här få en bra överblick och jag tycker det här är riktigt spännande, riktigt coolt faktiskt. Så att det är väldigt interaktivt hela Station Master Pro. Givetvis så finns det en menyrad på Station Master Pro, och här kan man då ta och importera filer. Man kan titta efter uppdateringar om det kommit någon ny. Och det gör det ofta här, så jag kollar det faktiskt varje gång jag är uppe, eller varje dag jag är uppe i programmet här, så tittar jag efter ny uppdatering. Här kan man starta och stänga av riggkontrollen. Och startat den en gång så är den igång. Riktigt bra. Även för jag stänger ner programmet, startar upp det igen, så fungerar riggkontrollen. Här finns det olika run modes. Bra. Profiler. Jag kanske har olika anropssignaler och så vidare. Här har vi de här olika layouterna som man kan också då spara och namnge på olika sätt. Här har då olika widgets som vi då har lagt här runt omkring som vi har tittat på. Launcher. Jag kan då starta olika program härifrån. WSTX, det är ju perfekt. Och här kan jag också då starta Station Master Cloud. Bra, och för då om jag nu vill arbeta med själva webbinterfacet och logga och så vidare här. Här kan man då välja mellan sina olika stationer. Ställa in scopet för vilken rigg man då har. Man kan välja att det ser lite olika ut på själva när man skriver in signalen, har lite presets och så vidare här. Så att det är ett enkelt och bra sätt att ställa in programmet. Givetvis måste man veta hur sin radio och rigg styrs, men det finns ju också då hjälp på informationssidan, och om man inte får igång det där då, så finns ju det här Discord-servern som man kan ställa sina frågor på. Om man går till menyn och väljer preferences, så får man då fram de inställningar man ska göra. Givetvis när man använder sitt loggningsprogram, sitt cosign, lokator och så vidare. Här kan man då ställa in då sin API-key för qz.com, skapa nya loggböcker, ställa in sin cut-kontroll. Allt då enligt sin egen radio hur den fungerar. Scope och SDR Play ställer man in här. Om man nu är lite avancerad och kör olika master och rotorer. Här har man då olika konton då som man då kan lägga in information eller säga hur man ska styra sitt ljud då vid olika inspelningar. Man då spelar in ett QSO. Man behöver inte använda det här, utan jag har valt att
ska vi se här, i kattkontrollen här så har jag audio in här. Så kommer mitt ljud den vägen. Men vill man inte använda den så kan man ju använda här då. QSO receiving och forwarding. Och det kan ju vara så att man använder flera loggningsprogram samtidigt. Och det tycker jag är väldigt käckt. Det vill säga jag kanske använder Log4j-Man eller MacLogger DX som jag använder mycket. Och kan då välja helt enkelt att de här loggningsprogrammen skickar sina kontakter till det loggningsprogrammet eller att Station Master Pro skickar iväg loggen till min andra loggningsprogram. Och då måste man ställa in sådana här UDP-portar och så vidare. Och alla loggningsprogram klarar vi inte allting och så vidare här. Men här finns det goda möjligheter att få till då sån här forwarding då. Bara ta emot och skicka QSO-information då. Givetvis behöver man detta för WSTX när man kör FT8 och så vidare. Så riktigt bra och instruerande sida tycker jag. Här har vi själva användarinterface-delen här. Man kan då välja till exempel om man vill få fram en sida för WebSDR. Jag hade ju rig screening igång, raster cluster, scope och jag kan då välja att ta bort eller lägga till och så vidare. PTT hotkeys, hur jag vill att den ska fungera. Jag söker på ett call sign här. Hur den ska logga och så vidare. Riktigt bra. Här kan man ställa in för tredjepartsappar. Då med AUX och CAT-kontroll och även via Hamlib. Vid TCP-portar. Ställa in olika kanske andra kluster. Och göra inställningar här. Även CV-keyings och hemklockinformation. Och här också kan man välja att köra i beta-mod som just nu här gör. Se ifall det dyker upp något nytt nämligen som man kanske inte riktigt har talat om än. Kör jag i beta-mod där. Men det är rekommenderat att man ska köra den stabila. Kör man i beta här så kan ju någonting förstås krascha. Och det kan ju vara lite olyckligt. Då kan man behöva ge hjälp att få igång grejerna igen. Men jag tycker det är kul att prova lite grann. Så ja, väldigt bra, enkelt och instruerande användargränssnitt. Absolut. Som ordinarie loggningsprogram har jag använt MacLogger DX säkerligen i 15 år. Och det är också ett professionellt loggningsprogram precis som Station Master Pro. Och i det här fallet så betalar jag en engångssumma för ett antal år sedan. Och sedan dess har det kommit en och annan uppdatering så att programmet följer så att säga tidens utveckling. Och Station Master Pro bygger ju då på en abonnemangstjänst men ger också en helt annan utvecklingsfas. Det här är helt enkelt mer funktioner och utvecklas i en helt annan takt. Och ja, jag kommer fortsätta att använda tror jag MacLogger DX som mitt ordinarie loggningsprogram för det kan jag innan och utan. Det känns tryggt och det känns vant. Och här hanterar jag alla mina upploggningar till LOTW och så vidare. Men Station Master Pro använder jag när jag vill ha det roligt. När jag vill integrera med andra radioamatörer runt om i världen genom Station Master Cloud. Jag kan till exempel klicka på ett QSO här. Jag blir hänvisad till ett WebSDR och kan lyssna på pågående radioförbindelse utan att jag går min egen station. Det är ju riktigt läckert. Jag får all information framme här. Jag kan integrera med att ladda upp QSO till qz.com med en ljudfil. Jag kan livestreama. Ja, massa spännande saker. Så att det här är verkligen ett spännande loggningsprogram. Självklart kan man ha detta som sitt ordinarie loggningsprogram också. Absolut. Men jag vill också ge dig tips om att det kan absolut fungera som ett komplement i ditt radiokörande också. Allt enligt tycke och smak förstås. Tack för att du tittade på denna presentation av Station Master. Gå gärna in på Station Masters Pro på YouTube och på deras Facebook-sida och Discord och lär dig mer om Station Master. Glöm inte att ladda ner och prova 7 dagar. Se om det är någonting för dig. Tack för att du tittar, gillar och följer och glöm inte att klicka i ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the Popover.